Ja, men först och främst är det otroligt häftigt att veta att jag kan vara med både en lördag och en söndag och fightas om det. Och det är skönt att ha två grenar och sprida ut trycket på mig själv lite grann, från mig själv. I fjol var hon trea i storslalomcupen, fyra i slalomcupen och sjua i den totala världscupen. Efter en säsong där hon var säkerheten själv. I 13 av 16 tävlingar där hon tog sig i mål var hon topp 8 och hon var på pallen 4 gånger. Det enda som saknades var den absoluta fullträffen. Och för att kunna vara med och utmana om segern i år så ska hon bli tuffare och mer aggressiv i sin åkstil. Utmana mig själv, kanske framförallt slalom. Alltså hänga på gränsen lite grann. Jag vill gärna ha det här kontrollerade och fina. För ser jag på splitter så är jag väldigt snabb, men det finns något litet inom mig som hela tiden vill komma ner. Och då hör man inte hemma högst upp, så att som sagt det ska bli lite mer okontrollerat och ännu snabbare. Försäsongsträningen på glaciären handlar mycket om att finslipa tekniken för att hitta kortare åkväg och kapa hundradelar. Och för Maria Pietel och Holmner så är det framförallt en detalj som hon jobbar med. Ja, men det är mycket höft, om man ska snacka teknik alltså. Jag gillar den här lite old style, slänga in höften lite snyggt så här tjejigt som man brukar kalla det. Sjukt snabbt tycker jag själv, men nej, fram med höften, det är ungefär det enda jag tänker på. Och för att fortsätta utmana sig själv och för att hitta fartkänslan så kör hon under träning även en del Super G. Och hon är snabb. Faktiskt snabbare än de österrikiska fartåkarna som landslaget delar bana med. Ja, Frida undrar om jag inte skulle svida om till en fartkarriär, men så långt ska vi nog inte ta det än så länge. Jag tycker att det är väldigt kul och det här är en sån sak som jag måste göra för att utmana mig. Och idag tror jag är ett kvitto på att jag visar mig själv att jag har faktiskt också gjort det.